Som sagt, det ska bli lite Cornelis-afton här ikväll. Och vi ska börja med en låt som heter Mördar Anders. Och den handlar alltså om Anders. Och det här utspelar sig i Sverige någon gång för ungefär 100 år sedan. Då den här killen hade blivit dömd för mord. Och han stod vid giljotinen. Och innan de skulle verkställa domen så frågade de om han hade några sista ord att säga. Och då sa han så här: Mördar Anders, det är jag, det är jag. Mördar Anders, det är jag, det är jag. Mördar Anders, det är jag. Jag ska halshuggas idag. Enligt Svea rikes lag, ta mig fan. Jag har mördat 4 män, 4 män. Jag har mördat 4 män, 4 män. Jag har mördat 4 män. Kommer de till himmelen när jag träffar dem igen. Ta mig fan. Folket samlas ut i ring, ut i ring. Folket samlas ut i ring, ut i ring. Folket samlas ut i ring för att se blodet flyta omkring. Det ser det gör. Där står böden med sin huva så röd. Där står böden med sin huva så röd. Med sitt svär och huva röd. Han ska bli min blicka död. För det är hans levebröd. Ta mig fan. Detta är min avskedslåt. Avskedslåt. Detta är min avskedslåt. Fan.